Hej allesammans! Skulle jag kunna få er uppmärksamhet? Hör alla mig? Varmt välkomna till Fredrik Dahl och sommarteatern på Kraftgrupps uppsättning av Fredrik och Lorcas blodsbröllop. Under föreställningen kommer ni även bli bjudna på andra texter av Lorca och musik från Bartók. Och det vi sysslar med är vandringsteater, och det ska Torsten berätta lite mer om. Ja, vandringsteater innebär ju att ni i publiken och vi i ensemblen promenerar från spelplats till spelplats till spelplats. Och det här innebär att mängden sittplatser kan variera från sittplats till sittplats. Effekten av det här blir att på en del sittplatser kommer ni upptäcka att ni alla har möjlighet att sitta. På en del spelplatser kommer ni upptäcka att en del av er kommer kunna sitta. Det innebär att jag vill bara be er att gemensamt se till att de personer som eventuellt är i störst behov av de här sittplatserna får tillgång till dem. De här promenaderna i sig är en väldigt viktig del av teaterupplevelsen. Och vi varken vill eller kan förbjuda er att småprata under tiden. Det hade varit väldigt tråkigt om ni inte hade fått göra det. Men på samma sätt så vill jag bara be er att iaktta någon sorts respektfull attityd och inställning mot det konstnärliga som sker. Vilket jag inte tvivlar på en sekund att ni kommer att göra. Jag ville bara påpeka det ändå, trots allt. Den här formationen som ni kommer att bli en del av ska alltid ledas av en publikvärd längst fram och en publikvärd längst bak. Och de här publikvärdarna kan ni känna igen genom de här fina lila halsdukarna och bambupinnar med lyktor fasttejpade på. Och i vissa fall pannlampa. Ja, och när det gäller fotografering så är det tillåtet, men inte med blixt. Det är väldigt viktigt att ni inte har blixt, genom att föreställningen kommer att spelas till stor del i mörkret och det kan distrahera skådespelare och så. Och telefonerna ska också sättas i så kallat teaterläge. Och det är fritt för tolkning vad det innebär, men det handlar också om respekt och sådär, hänsyn. Och det här med rökning tror jag att ni hörde, va? Att egentligen är det förbjudet på Fredrikstad, men om ni absolut måste ta ett blås så vill vi be er att gå minst 20 meter från närmsta byggnad. Ja. Ja, det var nu allting. Då kan vi bara än en gång hälsa er välkomna till Fredrikstad. Vi lever ju i lite dystra tider just nu, men förhoppningsvis blir det här en mysig, lagom höstrysk kväll som vi får uppleva tillsammans. Tack ska ni ha, och nu går vi! Mor! Jag går nu. Vart? Ut på fälten. Ge mig kniven. Kniven, kniven. Förbannade alla knivar. Nu talar vi om annat. Och gevär och pistoler och minsta lilla stålklinga. Jag hör tjugor och hackor. Nog nu. Och allt som kan skära i en mans kropp. En grann kar med blomma i sin mun går ut på sina fält. Tig, mor! Och den mannen kommer inte tillbaka. Jag fattar inte hur du vågar bära kniv. Min
inte heller hur jag själv kan låta den huggormen ligga i lådan. Är det inte nog snart? Om jag så levde i 100 år skulle jag inte tala om något annat. Först din far och sen din bror. Är det rätt och är det rimligt att en liten sak, en pistol eller en kniv, ska få göra slut på en kar som är som en tjur? Och jag skulle tiga? Aldrig. Månaderna går och förtvivlan stinger mig i ögonen och ända ut i hårtopparna. Nu får det vara slut. Finns det någon som kan hämta hem din far åt mig? Och din bror? Mördarna i fängelset, de får leva, äta, röka, spela kort. De ser bergen. Ni vill väl inte att jag ska döda dem? Nej. Men jag tycker inte om att du bär kniv. Och jag vill inte att du går ut på fälten. Ser du, jag skulle önska att du var lycka. För då behövde du inte gå ut på fälten. Utan vi behövde stanna hemma och brodera bårder och små krulliga hundar. Mor, om jag skulle ta er med dit ut. Oj! Vad ska en sån kammal tänker du sätta mig under träden? Gammal. Urgammal. Ärkegammal. Din far, må du tro, han tog med mig. Det betyder äkta sort. Gott blod. Din farfar lämnar unga i varenda buske. Sånt tycker jag om. Kar är kar och säd är säd. Jag då, mor? Du var för något? Behöver jag säga det en gång till? Kanske ni ogillar det? Nej. Då så. Hur länge har ni känt varandra? 3 år. 3 år. Hon har haft fästman förut, eller hur? Det tror jag inte. Ni vet att min fästmö är en bra flicka. När vill du att jag ska fria åt dig? Passar det om söndag? Jag ska ge henne de där örhängena av brons. De är mycket gamla. Och du ska köpa henne ett par genombrutna strumpor. Och åt dig själv ska du beställa 2 nya skjortor. Nej, 3 förresten. Och så ska du köpa dig ett par nya skor. Jag har ju bara dig. Och glöm inte att du ska glädja mig med 6 små barn. Åh, måtte det bli flickor. Ni kommer att tycka om min fästmö. Där ska du spara till din hustru. När hon blir det. Då går jag nu. Glöm inte att gräva upp jordbiten vid den lilla kvarnen, för den har du vanskött. Avtalat. Gud vare med dig. Da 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 da. Till. Som du ser. Och din pojke? Han har gått ut. Och nu ska han gifta sig. Ja,
för mig. Säg! Du känner min sons fästmö. Det är en bra flicka. Men känner henne i grunden, det gör ingen. Hon lever ensam med sin far där borta. Till mig har de sagt att flickan har varit förlovad en gång. Hon var väl 15 år då. Och mannen gifte sig för ett par år sedan med hennes kusin, så mycket säkert. Vem var fästmannen? Leonardo. Varför är Leonardo? Leonardo Felix. Felix. Kvinna! Vad har Leonardo för skuld? Han var 8 år när det där hände. Men han heter Felix. Och bara jag hör det namnet så får jag munnen full med dig. Du måste spotta. Du måste spotta för att inte dräpa. Lägg inga hinder för din sons lycka. Säg ingenting till honom. Nej, jag säger inget. Nu får jag gå. Snart kommer mina karlar hem från fälten. Adjö då. Adjö. Leonardo? Var är pojken? Han har somnat. Igår var han inte bra. Han grät hela natten. Nu är han frisk som en dahlia. Och du, har du varit hos jordslagaren? Kommer just därifrån.
2 månader har jag slagit nya skor på hästen. Och lika fullt faller de av. Karlarna som köper upp säden, där blir man alltid kvarhållen. Vem i herrans namn driver sin häst och galopperar på det viset? Han står där ute med ögonen på skatt som om han kom från världens ände. Det är jag. Det är din häst. Han var med karlarna som köper upp säden, mor. För min del får han gärna springa livet ur sig. Flickan är inte att leka med. Tycker inte om att du har misstankar mot en anständig flicka. Men när han säger det, så är det ju för att han känner henne. Har du glömt att hon var hans fästmö i 3 år? Ja, men jag gick ifrån henne. Men ska du börja lipa nu igen? Låt bli det. Det angår oss inte! Att jag var åt dig. Vad är det som kokar i huvudet för dig? Nämna mig inte så att jag inte får veta någonting. Sluta! Jag vill att du ska titta på mig och tala om det. Låt mig vara. Vart ska du gå, kära? Ja, men vill du tiga? Thank you.
längtan. Ingenting annat. Mitt paradis. Ett fält utan näktergal och utan lyra. Med en vildvuxen flod. Stjärnan som vill vara löv. Ett väldigt ljus som kunde vara någon annans lysmask på ett fält med brustna blickar. En klar vila. Där våra kyssar, ekots ljudande födelsemärken, kunde öppna sig mycket långt borta. Och ditt heta hjärta. Ingenting annat. Natt med fyra månar och ett enda träd. Med en enda skugga och en enda fågel. Jag söker i mitt kött spåren av dina läppar. Källan kysser vinden utan att vidröra den. Jag bär det. Nej. Du gav mig i min öppna hand likt en citron av vax. Nästan vit. Fyra månader och ett enda träd. På spetsen av en nål vänder sig min kärlek. Hon längtar alltid efter dig. Minns du? Hon gömde sig i ditt hus. Hon älskade dig. Hon gav sig iväg. Ditt barn sjunger i sin vagga. Och eftersom det är ett barn av snö så längtar det efter ditt blod. Så spring iväg och leta rätt på det.
och för det till mig naket, så ska mitt silke tråd efter tråd, en efter en, öppna rosen som täcker dess ljusa mage. Vi måste leva utan att vänta. Ge mig dräkten. Jag vill ha den. Och medan du vinner segrar och söker, så ska jag sjunga en sång om dess mjuka skrynklor. Det tog lång tid att komma hit. 4 timmar. Skörden blir fin i år. Kolossalt. Men med många armar gör man den fruktbar. Du vet varför jag kommer? Ja. Nå? No. Det passar mig utmärkt. Och själva har de kommit överens. Du kan komma ut nu. Jag vore så glad om du blev belåten med henne. Min son både har och kan. Min dotter lika så. Min son är en grannpojke. Han har inte känt någon kvinna. Hans heder är renare än ett lakan utlagt i solen. Vad ska jag då säga om min dotter? Hon bakar brödet 3 när morgonstjärnan är uppe. Pratar inte. Mild som ett lamm. Hon kan sy alla slags broderier. Ett rep kan hon bita av med tänderna. Gud välsigne hennes hem. Ja, Gud välsigne. När vill ni ha det? Nästa torsdag. Just den dagen fyller hon 22. Alltså om torsdagen. Brudparet och vi åker ut roska till kyrkan. Den ligger mycket långt härifrån. Följet kommer direkt dit med egna hästar och vagnar. Det blir nog bra. Några
väsentligt. Tack. Vad får vi bjuda på? Ingenting för mig, tack. Och du? Ja, tack. Vin? Min son smakar inte. Så mycket bättre. Nej. Nu får vi nog ge oss iväg. Solen väntar inte. Är vi överens? Helt överens. Adjö, min flicka. Adjö. Gud bevare er. Jag följer en stycke på väg. Var gång jag går ifrån dig känner jag som ett stort tomrum och det sätter sig en klump i halsen på mig. När du blir min äkta man kommer du inte känna det mer. Om jag inte får se presenterna. Inte nu. Ja, men åtminstone strumporna. De lär ju vara genombrutna uppifrån och ner. Nej, säger jag. Men vad är det med dig? Vill du inte gifta dig? Nej, nu öppnar vi presenterna. Släpp! Släpp, har jag sagt. Vad gör du? Du är ju starkare än en karl. Har jag inte gjort en karls arbete också? Ack, om jag vore en man. Men tala inte så. Tyst, sa jag. Nu talar vi om Anna. Hörde du en häst i natt? När då? I tretiden. Hur vet du det? För jag såg det. Han hade stannat vid ditt fönster. Vem var det? Leonardo. Lögn, lögn! Varför skulle han komma hit? Ja, men han kom! Tig! Förbannade tunga! Thank you.
Det är när du vaknar. För då finns han bredvid dig. Och du kan känna hans andedräkt mot din skuldra precis som en nättergalsvinge. Vill du sluta? Vad är det här att gifta sig? Är det tårtan? Är det blommorna? Med en man och en kvinna. Sådant får inte sägas. Det är möjligt, men djupt är det. Eller mycket bittert. Nu ska jag fästa den här kransen. Härifrån och till hit. Och då kommer den att skina som en krona. Nej, vad gör du? Vet du vad det innebär att kasta brudkronan på det där sättet? Va? Vill du inte gifta dig? Ja, men säg det rent ut. Än är det ju inte för sent. Det är en storm i hjärtat. Älskar du din fästman? Det gör jag, men det är ett viktigt steg. Och det måste tas. Jag har gett mitt ord. Nu sätter jag på dig kronan. Skynda dig. De kan snart vara här. Vakna unga brud, förrätt morgonglansen. Det måste vara tärnorna. Jag! God morgon! Den första? Jag är inte bjuden. Jo. Därför kommer jag. Och din hustru? Jag kom till häst. Hon är på väg. Slå dig ner. Jag ska bara in och klä färdigt bruden. Bruden, ja, hon är förstås lycklig. Ja. Och brudgummen, har han redan varit här med buketten som ska fästas vid bröstet? Ja, det har han. Men vi kommer inte ut så där. Vad gör det? Varför frågar du om han har varit här med brudbuketten? Vad har du för tanke med det? Ingen alls. Vad skulle jag ha för tanke? Vem har jag varit för dig? Svara mig, tala ut och friska upp minnet. Ett par oxar och en usel hydda, det är så gott som ingenting. Där sitter taggen. Varför kommer du hit? För att se på ditt bröllop. Liksom jag såg på ditt. Ordnat av dig. Silvret som glänser så vackert kan spotta ibland. Lögn. Det är bäst jag tiger. För jag har hett blod och vill inte att bergen här omkring ska höra mina rop. Mina skulle ljudas. Starkare! Stopp! Det här samtalet får inte fortsätta. Kom inte här och tala om det som är förbi. Hon har rätt. Jag får inte ens tala med dig. Men det svider i mitt bröst när du kommer här och spionerar och frågar ut mig. Gå och vänta på din hustru i porten. Kan vi inte tala med varandra, du och jag? Nej, ni kan inte tala med varandra. Allt sen jag gifte mig har jag... dag och natt grubblat på vem skulden var. Varje gång jag tänker på det dyker upp ny skuld som äter upp den gamla. En man med en häst kan konsten att krama livet och en flicka som sitter i en ödeman. Men jag har min stolthet. Det är därför jag gifter mig. Stoltheten gagnar dig inte. Kom inte hit. Att förtäras i tysthet är det värsta som kan drabba en människa. Vad hade jag för nytta av att jag var stolt och inte ville se åt dig utan lät dig ligga vaken natt efter natt? Ingen. Det tjänade bara till att dra elden över mig. Jag kan inte höra dig. Jag kan inte höra din röst. Den drar mig med och jag känner att jag drunknar, men jag följer den. Du måste gå nu genast. Det här är sista gången jag talar med dig. Var inte rädd! Och jag vet att jag är galen!
vet att jag förtvinar i bröstet av att tiga och lida. Och ändå står jag stilla för att lyssna på honom. För att se honom röra sig. Jag blir inte lugn om jag inte får säga dig detta. Jag gifter mig. Gå nu och gifta dig du också. Och hon gör det! Vakna unga brud! Tärnorna är redan här! Och du understår dig inte att komma henne nära. Var lugn du. Vakna! Med kronan på är du så vacker att det gör en glad. Ska de också vara med? Det tillhör släkten. Idag är allt förlåtet. Jag kan uthärda, men jag förlåter inte. Vi måste skynda oss till kyrkan. Har du bråttom? Ja, jag längtar efter att bli din hustru. Att vara ensam med dig och inte höra någon annan röst än din. Och du ska trycka mig så hårt i dina armar att jag inte kan slita mig loss även om min döda mor skulle ropa på mig. Jag har kraft i armarna och jag ska famna dig i 40 år. Hela livet. Nu måste vi raska på. Till droskan. Ja, nu har vi. Vart? Till kyrkan. Men ta inte hästen utan åk med mig. En man som jag sätter sig inte i vagn. En kvinna som jag går inte på bröllop utan sin man. För jag orkar inte längre. Nej, inte jag heller. Varför stirrar du på mig sådär?
Du har en tagg i vart öga. Jag fattar inte vad det är som sker, men jag tänker fast att jag inte vill tänka. Och en sak förstår jag, att jag redan är undanskuffad. Vi har ett barn, Leonardo. Och ett till är på väg. Nu måste vi ge oss av. Jag rör mig inte ur fläcken utan dig. Kom, låt oss komma iväg. Vi som inte följer med till kyrkan, vi tar 20 minuters paus och får i oss något varmt att dricka, så ska jag göra klart med fel såklart till föräldrarna. Så. Ja, 20 minuters paus. Till bröllop i kjolarnas mäktiga svall. Samma som hela släkten. Folk som drar kniven och smilar fast. Tala inte om det. Jag pinas ända ut i nervtopparna. Hos dem alla ser jag inget annat än handen som slog ihjäl det som var mitt. Jag har jämt ett skrik som reser sig i bröstet på mig. Ett skrik som jag måste tugga och trycka ner under kappan. En dag som denna ska du inte tänka på något sådant. Men när saken kommer måste jag sjunga ut. Idag mer än någonsin, för idag blir jag ensam i mitt hus. Vänta, snart får du sällskap. Det är mitt hopp. Barnbarnen. Jag hoppas de får många. Jorden här behöver ju armar som inte är lejda. Här behövs många söner i huset. Och någon dotter också. Jag tror de får vara båda slagen. Min son ska göra henne mycket fruktsam. Han är av god säd. Hans far hade kunnat få många barn med mig. Jag skulle bara önska att det gick på en dag. Att de genast hade ett par tre pojkar. Men så är det inte. Det tar sin tid. Därför ryser jag när jag ser mitt eget blod flyta på marken.
ska vi vänta. Min dotter är bred över höfterna och din son är en kraftig karl. Så väntar vi. Gör i ordning korgarna med vinet och brödet. Måtte de bli lyckliga. Tack. Nu kommer de! Gratulerar, ni måste ha. Här är kusiner jag aldrig har sett förut. De är från kustlandet. De var rädda för hästarna. Aldrig har man väl sett så mycket folk på ett bröllop. Nej, aldrig. Det var storartat. Från kustlandet. Det är min mans kusiner. De är hårda som sten när de dansar. Jag blir så glad när jag ser dem. Hela huset är som förvandlar. Tycker du om blomrackan? Ja. Den är helt och hållet av vax och varar i evighet. Ge henne 3 dussin. Nej, hälften är nog. En dag som denna kommer inte igen. Och Leonardo? Nej, jag har inte sett honom. Han är väl med de andra? Jag ska se. Så vackert. Och du själv? Du dansar inte. Nej, det är ingen som bjuder upp mig. Det kan man kalla och inte förstå sig på. Gamla och spänstiga flickor som du dansar bättre än de unga. Vad menar du? Försöker du ge mig komplimanger, pojke? Nej, så här. Till midnatt, ja, eftersom ni nu inte ska sova, så har jag ställt i ordning så ni kan ta er ett par skivor skinka och några stora glas med lagrat gammalt står längst ner i skåpet om det skulle behövas. Jag äter inte mitt i natten. Nej. Men bruden kanske blir hungrig. Du måste dricka med oss. Jag väntar på bruden. Henne får du i gryningen. Ja, då smakar det som bäst. Kom då. Vänta på mig. Jag vill också vara med. Det kommer jag inte ihåg. Jag vet inte, jag behöver inte om det är annat att tänka på. Förlåt. Man blir så uppsatt i sådana ögonblick. Det är mycket viktigt steg, förlåt. Båda knappbollarna betyder att man blir båda två. Fortsätt att den ena får gifta sig före. Är ni så ivriga? Ja. Varför det? Släpp! Är du rädd för mig? Det var du. Vem skulle det annars vara?
vara. Varför det? För att alla människor, de kan se oss. Vad gör det? Vi är redan vigda. Ja, men... Låt mig vara. Sen. Vad är det med dig? Det är ingenting. Förlåt att jag stör er. Vad är det? Har min man gått förbi här? Nej. Jag kan inte hitta honom med hästen ner till stall. Han är väl ute och tar sig en galopp. Ja, men nu är ni väl lyckliga. Med så mycket uppvaktning. Jag för min del önskar att det snart tog slut. Bruden är lite trött. Vad vill det säga, flicka? Bultar i tinningarna. En brud måste vara stark. Och det är bara du som kan bota henne. För att nu är hon din. Håller ni hus, mor? Mitt i vimlet! Är du lycklig? Ja. Och din hustru? Hon vilar sig lite. Svår dag för en brud. Svår dag? Den enda lätta. Tänker ni er av ikväll redan? Ja, jag måste vara hemma. Ensam? Ensam? För jag har huvudet fullt med tusen saker. Män och strider. Men jag har alltid varit en lydig son. Vad var det, min dotter? Hon är där inne. Brudpar fram! Vi ska dansa jublet! Jubel! Gisselina! Där var hon inte. Inte? Hon har väl gått in till. Jag ska se efter. Det är den där färgen! Är hon inte ute och dansar? Den har dansat, det finns hon inte. Jo, se. Det är så mycket folk. Jag har ju redan sett efter. Var är hon nu? Inte ett spår. Inte någonstans. Vad vill det här säga? Var är din dotter? Inte hon. Min dotter? Nej. Din dotter? Jo, barn av dålig mor. Och han lika så. Men nu är hon min sons hustru. Det kan inte vara hon. Tänk om hon har gått i damm. De anständiga, de rena går i vattnet. Den här, aldrig. En gång har blodet. Rit! Sätt efter dem! Nej, vänta! Gå inte! För Guds skull, inte din! De där slår ihjäl kvickt och säkert. Jo, sätt efter dem. Två läger. Här finns två läger. Jag och det mina. Och du och det dina. Vi ska hitta dem. Bryt upp allesammans. Ut på alla vägar.
de hittat dem? Nej, men de söker åt alla håll. Nu får de tag på dem. Tyst! Vadå? Det är som om det närmar sig. Från alla vägar, på en gång. När månen går upp får de syn på dem. Vi borde låta dem vara. Världen är stor. Alla kan leva i den. De kommer att döda dem. Man ska följa sin böjelse. De gjorde rätt i att fly. Där gick de och bedrog varandra. Och till slut var det blodet som tog överhand. Blodet? Ja. Man ska följa blodets röst. Men blod som får se ljuset blir uppsuget av jorden. Men sen. Bättre ligga död och förblöd än leva med ruttnande blod. Tyst. Hör du något? Jag hör gräshopporna och grodorna. Nattens försåt. Nu älskar de varann som bäst. Hennes kropp var gjord för honom. Och hans för henne. Men de letar efter dem. Och de tänker att döda dem. Himlen är full av moln. Kanske inte blir något månsken. Brudgummen hittar dem. Med eller utan måne. Jag såg honom när han red ut. Grå som aska i synen. Det var släktens öde som gick igen. Hans släkt av karar. Ihjälslagna mitt på gatan. Just det. Tror ni de här två kommer att bryta ringen? Knappast. Här kommer månen. Kommer du, måne? Måne som bland bladen skiner. Tungt är blodet av jasminer. Ensamma måne. Gröna skogens måne stanna. Silver är på brudens panna. Ljus är stenen. Lämna åt kärleken den mörka grenen. Dystra måne. Lämna åt kärleken den mörka grenen. Vem gömmer sig? Och vem snyftar där han genom vildsnår hastar? Kniv åt honom syftar. Månen genom luften kastar kniven med försåt av bly som i blod omsider rastar. Släpp mig in. Jag stryker frusen efter molnvägg, efter sky. Öppna mig ett tak på husen. Öppna mig ett bröst. Vem lånar mig sin värme under blusen? Värmen som jag eftertrånar. Ack, men ingen sig förbarmar. Snön som kyligt kring mig blänker bär mig bort på jaspis armar. Och dammen i sitt djup mig dränker. Men i natt ska mina kinder färgas röda och få blod.
floden. Jag ska lysa upp stenarna. Vad behöver du? Ingenting. Luften börjar bli vass. Ett dubbel ägg. Lys på västen. Skilj knapparna åt. Så hittar nog knivarna vägen av sig själva. Men låt dem dröja länge med att dö. De kommer inte över bäcken. Tyst! Annan riktning. Tyst! Jag är säker på att jag ska hitta dem här. Ser du den här armen? Det är inte min arm. Det är inte min arm. Det är min fars och min brors. Den tillhör de döda i hela min släkt. En arm som har kraft att rycka upp trädet här med roten om den vill. Hörde du? Vad vill du? Jag fryser! Har du sett en man och en kvinna sätta iväg till häst? Vänta! Du var mig en ståtlig kavaljer. Men ännu ståtligare vore du om du låg och sov! Svara, såg du dem? Vänta! Bred över axlarna! Skulle det inte smaka och ligga raklång här på marken istället? Jag frågar, har du sett dem? Har de ridit här förbi? Men nu! Hör jag dem? Hör inte du dem? De kommer där bortifrån! Nej, jag hör dem inte. Men jag ska fram i alla fall. Månen går i mål. Och paret kommer fram. Här hejdas de. Här kväver flodens brus och vindens knakande i gren och stam flyende rop från fräcka kärleksrus. Det är av trötthet som jag flykten stoppar. Låt öppna kistorna. Håll vita lakan beredda. Marken väntar. Tunga kroppar med sår i halsen till den sista vakan. Jag ville bara glömma. Av sten har jag byggt murar mellan dig och mig och våra hus. Du vet hur jag har gjort. Vilka
jag syn på dig i fjärran slog jag sand i mina ögon. Men jag steg till häst. Hästen var mig endast i din tog. Jag bär inte skulden. Skulden bär jorden. Och den tunga doft som stiger från ditt bröst och från ditt hår. Dårskap! Inte har jag önskat dela säng med dig och kvällsbarn. Nej, men var minut på dagen har jag längtat till din famn. De närmar sig. Två strömmar som äntligen till vila har sig lagt. Två män. Och ingen håller hästens tömmar. Döda i månskens nattens vilda prakt. Döda. Ja, tuta! Gosseskuldror lagda, svepta med mantlar hem till sina hus. Så skedde rätt. Och alla ord blev sagda.
jag. Vem är det då? Här är jag. Grus. Vart ska du? Hit har
om jag också blev gammal och din sons alla barn hade slitit mig i håret. Hon bär inte skulden. Och inte jag. Vem är det då? Här är jag. Hämnas på mig! Se på min hals. Hur skör den är. Lättare att bryta än en dahlia i din trädgård. Vad betyder din död? Vad betyder för mig det ena och det andra i de andra döda? Vid midnatt ska jag sova. Sova utan att bössa en kniv mer skrämma mig. Andra mödrar ska stå i fönstret när regnet piskar och tittar efter sina söner. Snarigt.